Hva er det? Jeg prøver en twist. Nærene har fått tre ganger. Ja, det er ikke så ordentlig. Ja. Finns det många tycker att det finns? Skrattar man igen, eller? Nej. Lufsen. Är det sådana här grejer vi köper alltid sista? Jo, linnen och sånt, men man säger som det är följa. Om du kan ha extremt långa armar. Ja, extremt har de. Nej. Det är så här, man har ju längre. Man gör ju så här. Jo. Oj. Jag tar någonting på dig. Ja. Ja, upp dina uppe. Hallå. Oho. Haha. Lägger du? Ja. Ja, ja. Hallå. Så kan jag ändå åka. Så gott. Nej. Ja. Nej, Jan. Ja. Ja, det är en glad fyr. Ja. Va? Sover mycket och smilar hela tiden. Va? Sover och smilar. Hej. Hej. Ja. Ja. Vad var namnet på henne? Gisela. Gisela Caroline. Oh, Gisela. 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 En, två, tre, fyra. På en och le. Tänk på att du hörs jätteväl. Alltså. Gisela. Det är bara naturligt. Nej. Gör du ha kaffe? Ja, vänta. Ja, mamma. Le. Jag tar mig igen. Jag är för små. Ja, det här är så gott. Ska hela träget, Elisabeth? Ja, ja, ja. Jag behöver inte zooma in. Nej, det gör jag inte. Nu syns jag. Jag stänger av nu. Ja. Och sen då? Sen då? Det var ju de som kom med det. Åh, till påske. Gisela. Jag blev alldeles tyst. Ja, det är inte farligt. Jaha. Helt fel. Hej, gumman.